Jakobsgatan i Arboga bredvid Ica. Det är Ulrika, Annika och Lin som kommer att visa kläder. Ja, Ulrika har en topp och byxor från Veronda. Från Only kan jag säga. Byxorna är med resår. Och det är inte kräck på lite skönt kring. Annika har en fin riktig klänning från Soja. Med lite bollar ner till. Över den har hon en trenchcoat från Only. Byxor från Soja. Soja Fancet. Och en topp från Macy. Vi har ju damkläder och barnkläder. Inga barn idag. Sen har vi Marit. Hon har en ljusblå sommarkofta i bomull och akryl. En blommig topp med 3/4 ärm. Och en byxa med resår i midjan och dragkedsfickor. Till sist har vi Roxana. Hon har en mjuk kavaj i bomull och polyester. Under det så bär hon ett marinblått linne i mikrofiber. Och till har hon en marinblå byxa i jeansmodell med mycket stretch också. Och vi kan ju berätta här också att ni har ju bytt lokal. Och finns numera ner på, vad heter torget? Järntorget, vet jag. Där leksakshuset där på. Innan ni är plats, eller hur? Mm.